Hallå, hallå och välkommen. Idag ska vi göra klassiska köttbullar. Det här är första gången jag gör köttbullar på den här kanalen. Så tänker göra vanliga köttbullar. Jag tänker koka potatis. Göra en gräddsås av skyn som vi får av köttbullarna. Och sen ska vi äta aroniasylt till istället för lingonsylt. Lite annorlunda där. Och det är ganska många moment så jag tänkte vi sätta igång på en gång. Så vi börjar med en halv deciliter ströbröd och sen ska det vara en deciliter mjölk. Och sen ska det svälla i cirka 10 minuter. Så. Och under tiden så tar vi och skalar en liten gul lök. Så där, då har jag hällt i över blandningen i en större bunke. Så tillsätter vi köttfärsen. Lilla gula löken. Ta halva den bara. Så. Och sen knäcker vi i en ägg. Så röva om den här till en jämn smet. Så, sen använder vi händerna sista vi gör. Nu har jag tvättat händerna ganska riktigt så. Sen är det bara att rulla till rulla runda bollar. Och nu tänkte jag steka den här i både rapsolja och smör. Men jag börjar med rapsoljan så att inte smöret bränns. Och ni som har gått på hemkunskapen i skolan vet att så fort smör har tystnat så häller vi köttbullarna. Titta hur lätt man bredde ur tallriken när man hade smöran före. Thank you.
då är köttbullarna klara. Och de är genomstekta runt om hela. Skålen. Så nu ska vi göra gräddsåsen på till de här köttbullarna. Så då använder vi skyn som är fått från där, men vi häller i lite mer smör. Med hela, alla smakerna ifrån köttbullarna. Och sen så häller jag smular ner en buljongtärning, köttbuljongtärning. Så den får komma i. För den kokar med här. Och sen tar vi lite vetemjöl. Och sen häller vi grädde. Vi kan få lite mörkare färg på den, så använder vi lite soja. Smakar av. Gud vad gott. Så, stäng av plattan. Och nu är gräddsåsen klar. Så där, potatisen är klar. Så tar vi och skalar de här också. Och häller av vatten. Men då tar vi och öser på dem. Börjar med två potatisar. Tar vi köttbullar. Så öser vi lite sås uppe på. Och sen tar vi lite aroniasylt på sidan här. Men då så, tar vi att prova på det här.
Såsen var perfekt när man använde skyn från köttbullarna. Så receptet, som vanligt, länkar jag nere. Finns på min hemsida. Och så får ni ha en trevlig dag. Så jag önskar en glad måltid och så ses vi nästa gång. Hejdå!